Advokatens teaterbiljetter för i afton. Tack så mycket. Klockan är 4. Det är bra. Fröken Desirée Armfelt gästspelar ju i kvällens spektakel. Desirée Armfelt? Ja. Det visste jag inte. Jo då, fröken Armfelt, den stora skådespelerskan. Tack, jag vet. Alltså, han är notarie nämnde Desirée Armfelt. Desirée Armfelt. Jo då, han både rodnade och så hoppade han till. Hoppade han till också? Han hoppade till alldeles tydligt. Tack för idag, mina herrar. Tack advokat Egerman. Ut i solen, mina herrar. Sommaren är här. Ut i solen, mina herrar. Han springer nog raka vägen hem och ser till unga frun. Så att inte sonen i förra giftet börjar botanisera i pappa advokatens lilla ärtsen. Ja. Så är det verkligen sant att Desirée Armfelt var advokatens älskarinna? Jo då, i 2 år. Efter första fruns frånfälle. Den gav hon honom på båten. Vidlyftigt fruntimmer den där Desirée. Det ska han tro. Men se, och ju skådespelerska också förstås. Förklara ju saken. Adolf! Advokat Egerman är här. Kommer snart. Kommer snart. God dag, advokat Egerman. Jag skulle verkligen vilja säga att dessa bilder av advokat Egermans unga hustru är de mest excellenta studier som någonsin utgått från vår ateljé. Ett utomordentligt konstnärligt arbete. Motivet är alltid huvudsaken. Ja. Hon är vacker, Ann Egerman. Ja, visst, Egerman väntar med teet. Hon har frågat flera gånger efter advokaten. Jag är inte försenad. Så vackert det har blivit. Ja, det var sommaren kommit på allvar. Ja, jag tycker förstås bättre om hösten. Jaha. Ja, inte senhösten utan den tidiga hösten. Hur gammal är Petra egentligen? 18 år, advokaten. En angenäm ålder. Tycker advokaten det också? Apropå, har min son kommit hem? Han sitter inne i salongen och läser högt för frun. Men dygden ger den dygdige vapen i handom. Och frestelsen är visserligen ett angrepp, men inte ett fall. Och härom säger Martin Luther: du kan icke hindra fåglarna att flyga över ditt huvud,
Men du kan hindra dem att bygga bo i ditt hår. God dag, mina barn. God dag, fru Egerman. Förlåt att du har fått vänta med till. Men jag ser att du har haft sällskap. God dag, min son. Vilken tentamen? Vilken dum fråga förresten. Du har naturligtvis klarat en lysande. Henrik fick berömma av professorn. Han sa att det var roligt med en teolog som för en gångs skull inte var idiot. Ha, du beslutade att bli präst är lika orubbligt. Fredrik, inte var elak. Ja, jag säger ju ingenting. Nej men, Fredrik, vad roligt, ska vi gå på teatern ikväll? Vad ska jag sätta på mig? Har du också tid? Vad roligt! Nej men, vad ska jag sätta på mig? Tänk att du har tid att gå på teatern med din lilla Ann. Titta, Henrik, en teaterbiljett! Du kanske hellre går med Henrik. Nej, Jag nej. tänkte att... Nej, jag får gå med dig. Vad dum du är, du som aldrig har tid. Vad ska jag sätta på mig? Den blå med fjädrarna? Eller den gula kanske? I den komedi vi ska se? Jag vet. Den vita. Den vita passar både om man gråter och skrattar. Tanklöst nog köpte jag bara 2 biljetter. Men jag antar att komediet är alltför världsligt nöje för en andansman. För all del. Andila! Ja? För att vi riktigt ska kunna njuta av föreställningen föreslår att vi sover middag ett par timmar. Du förlåter, kära Henrik, om vi lämnar den en stund. Vi ses till middag. Låt bli att gå sådär. Vad menar unga hen? Det jag säger, låt bli att gå på det där sättet. Hur då? Petra svänger ju med stjärten. Ja, så gör jag. Titta, det gör jag. Så lustigt. Siri. Och jag har längtat efter dig. Siri. Oh. Desiree. Desiree.
Er begäran är fullt förståelig, min kära Madame de Vilmorin. Och jag ska efter bästa förmåga söka skildra grevinnans person, som dock är alltför mångtydig, alltför rik på hemlighetsfulla motsatser för att låta sig berättas i några korta ögonblick. Det sägs att hennes makt över männen lär skola vara högst sällsam. Grevinnan Célimène de Francén, de la Tour de Cassas. Vem spelar grevinnan? Fröken Arnfeldt, om jag inte tar fel. Heter hon inte Desiree? Jo visst, det ser Arnfeldt. Jag lånar kika. Hon tittade på oss. Varför gjorde hon det? Jag tror inte alls hon tittade särskilt på oss. Hon tittade på oss och så log hon. Varför gjorde hon det? Alla aktriser ler när de tackar för applåder. Hon är förfärligt vacker. Kära barn, det är bara smink. Vet du det? Så säkert. Har du sett henne i verkligheten? Vi vet ju att varje man har sin värdighet. Vi kvinnor har rätt att begå många försyndelser mot våra män, våra älskare, våra söner. Blott icke detta att såra dem i deras värdighet. Om vi gör detta är vi enfaldiga och får bära konsekvenserna. Vi borde istället göra våra mäns värdighet till vår bästa bundsförvant och smeka den, vischa den, tala ömt till den och behandla den som vår käraste leksak. Då först har vi mannen i våra händer, vid våra fötter eller eljest där vi just för ögonblicket önskar honom placerad. Anser ni att detta går att förena med den verkliga och uppriktiga kärleken? Glöm inte, madame, att kärleken är ett oavlåtligt spel med 3 bollar, vilkas namn är hjärta, ord, sköte. Hur lätt bollar man icke de 3 bollarna? Och hur lätt tappar man inte någon av dem? Jag ryser över en sådan brist på anständighet. Jag vill gå hem. Jag försäkrar er, madame, att grevinnans brist på anständighet är högst moralisk. Och hennes inflytande är mycket förädlande på alla män. Av vad stånd de vara må. Men är teatern redan slut? Frun är lite dålig. Vill Petra hjälpa henne i säng? Ja, visst. Skål, min son. Jag visste inte att gitarrspelning ingick i utbildningen för högkyrkans prästerskap. Ett utmärkt vin. Det har god smak. Det gläder mig att du trots allt firar din tentamen. Jag är så fruktansvärt olycklig. Ja, visst, naturligtvis. Du är ironisk. Du säger att du är olycklig, jag förstår inte orsaken. Du är ung, det är vår, det är månsken, du har klarat en tentamen. Du har champagne, en flicka som verkligen är mycket tilldragande. Ändå så är jag olycklig. Ungdomen har fruktansvärda pretensioner. Men jag älskar henne ju inte. Ännu ett skäl att vara belåten. Vi har syndat och det blev alldeles... Blir du avkastad så ger du upp igen innan du blir rädd. Den regeln är gemensam för både kärlek och ridning. Fy, så äcklig. Varför ska du röra ihop allsammans med gossen? Erotiken är ynglingarnas och gubbarnas leksak. Kärleken är... Så en ung människa kan inte älska då? Jo, visst. En ung människa älskar alltid sig själv. Sin kärlek till sig själv. Sin kärlek till själva kärleken. Men vid din mogna ålder, då vet man naturligtvis vad det vill säga att älska. Jag tror det. Det måste ju vara underbart. Det är fruktansvärt, min son. Man vet inte om man ska kunna stå ut med det. Är du uppriktig nu, pappa?
kan tänka Petra var så snäll. Bättre lycka nästa gång, sa hon och skrattade. Vad sa du? Ja, visst. Premiären är alltid en bedrövlig färs, min gosse. Det är en stor lycka att kvinnor inte tar saken hälften så allvarligt som vi. Då skulle människosläktet ut. Du skojar om allting. Det kommer du också att göra den dag du upptäcker din egen dåraktighet. Dina illusioners brist på betydelse. Frun vill gärna säga godnatt till advokaten. Ja, där kommer Petra. Du är en duktig flicka, Petra. Jag ska se till att du får löneförhöjning från den första. Skulle du bli svartsjuk? Svartsjuk? Om Henrik börjar uppvakta mig. Eller om jag blir lite förtjust i honom. Jag sätter bara som ett exempel. Du har idéer. Men skulle du bli svartsjuk? Svara. Jag kan inte svara om jag inte får sätta mig upp. Jo, jag tror att jag skulle bli svartsjuk. Därför att ni är så unga och jag är så gammal. Därför att jag håller av er båda. Du är förfärligt gammal egentligen. Varför gifter du dig med mig? Kan du svara på det? Håller du storförhör? Tyckte du att jag var söt? Ja, för all del. Förfärligt söt. Olikt de andra kvinnorna. Det också? Var jag bara 16 år. Ja, jo, det också. Så var jag huslig och nästan alltid glad. Det gjorde mig glad. Jag tänkte vargen undras hur det smakar med en riktigt ung flicka. Tror du det? Erkänn att vargen tänkte fula tankar. Ja, kanske. Någon gång tänkte vargen. Så blev vargen missräknad. Vad ska han bli missräknad? Du var så ensam och ledsen den sommaren. Jag tyckte så hemskt synd om dig. Och så förlovade vi oss. Det var ju jag som föreslog det, din dummer. Har du glömt det? Man blir så glömsk när man blir gammal. Nu ska jag sova. En dag ska jag bli din hustru riktigt. Och så ska vi ha ett barn. Ja. Du måste ha tålamod med mig. Nej. Det var ingen rolig teaterpjäs. Vi såg ju inte så mycket av den. Ja, undrar hur gammal den där armfälskan kan vara. Ja, inte vet jag. Säkert 50. Ja, nej, det tror jag inte. En gammal var hon i alla fall. Godnatt. Natt. Dygden är något kontinuerligt. Ty om dygden avbrytes är den icke längre dygd. Ej heller den nyss beslutade och påbörjade dygden förtjänar namnet dygd. Dygden står alltid i skarp motsats, icke blott till den osedliga handlingen, utan lika mycket, ja fast mer till den skamliga tanken eller fantasin. Men dygden ger en dygdige vapen i hand om, och frestelsen är visserligen ett angrepp, men inte ett fall. Och härom säger Martin Luther. Du har ju inte alls på vad jag läser. Jag hör nu på men jag förstår det inte. Du sitter och tänker på annat. Jag tänker inte alls på det. Jag tänker på Henriks pappa. Far en gammal cyniker. Jag tycker han är rar, ja. Han har så pliriga ögon, Henriks pappa, så det går inte som ett sus in i kurvorna när han tittar på en. Men du är lättsinnig och vällustig, vet du det? Det är allt bra synd att Henrik ska vara så söt i ena änden och så trasslig i den andra.
Vad menar du med det? Ingenting vet jag. Henrik är så söt som en riktig liten docka. Goddag, Malla. Åh, Jesus då. Mamselglad! Mamselglad! Vill ni vara vänlig och tvätta mina kragar, va? Mamselglad! Fredrik. Fredrik. Din gamla bock, ditt feben, din långnästa dromedar. Vad du ser ovanligt mänsklig ut. Tack för komplimangen. Har du fått ont i stora bröstmuskeln? Eller hjärtat som det heter på vanligt folk? Det var inte därför jag kom. Det har alltid varit dina ädlaste attribut som har fört dig till Desiree. Det var verkligen komiskt. Idag när jag såg middag jämte min hustru började jag drömma om dig på ett... kort sagt drömma om dig. Plötsligt märkte jag att jag i sömnen ideligen hade viskat ditt namn medan jag smekte min hustru. Lyckligtvis tror jag inte att han märkte något. Herregud, så gripande. I hans drömmar var hon oavbrutet levande. Jag visste inte att du blivit elak på gamla dagar. Gammal och gammal, vad pratar du om? 3 sista åren har jag fyllt 29 och det är ingen ålder. För en kvinna i min ålder. Min unga hustru antog att du var omkring 50. Vad säger du om det? En sån liten mara. Fredrik, då vet hon om det. Vad vet hon? Det där som du pratar i nattmössan om mig. När jag tänker på saken verkar hon ganska upprörd. Hon grät och frågade om de besynligaste saker. Ingen gås. Det kan hon ju inte vara eftersom hon har vågat gifta sig med dig. Om du inte skrattar ska jag säga det en sak. Gå och sätt dig där medan jag tar av mig klänningen. Skratta om du vill. Men Ann och jag har varit gifta i 2 år. Och jag har inte... Kort sagt, hon är fortfarande orörd. Nej, nu är väl undergången nära. När bocken har blivit en ömsinte trädgårdsmästare. Hon är rädd för mig. Men jag förstår henne. Jag vill att hon ska mogna i lugn och ro. Jag vill att hon en dag ska komma till mig utan fruktan. Av fri vilja, utan plikt eller tvång. Verkar som jag älskar henne. Det är ett nersmutsat ord. Men om jag någonsin har älskat någon så är det den flickan. Fredrik Egerman älskar, det är inte möjligt. Man får så besynliga idéer med åren. Sånt som kallas varsamhet, ömhet, hänsyn och kärlek. Vilket märkligt flickebarn. Som har fått det att plågas av annat än tandvärk och nageltrång. När jag kommer hem på eftermiddagen så kommer hon emot mig, famnar om och skrattar för hon är glad att jag är hemma. Hon är egensinnig som ett bortskämt barn. Hon har ett häftigt inne. Kan bli fruktansvärt ont. Hon är så full av liv att mitt gamla hus börjat sätta sig och spricka i väggarna. Hon är öm, smeksam. Tycker om att jag röker pipa. Tycker om mig. Som av hennes far. Herregud. Jag är en vuxen karl.
Den gamla bocken sticker allt för ofta upp sitt fula kontrefej och bräker den i synen. Och blir hon ledsen och hon på sig själv. Det var inte så man hade tänkt det. Vad vill du mig? Jag vill att du ska tala om för mig att det är hopplöst med Ann. Är det motsatsen eller vad som helst? Hur ska jag kunna göra det när jag inte känner henne? Du måste hjälpa mig, Desiree. Du måste hjälpa mig för gammal vänskap. Mm. Ja, det var ju ett skäl förstås. Bortsett från alla våra storartade kärleksstunder är du min enda vän i världen. Den enda människa inför vilken jag kan visa mig all min anskrämliga nakenhet. Och vad får jag i gengäld? Ja, en ung son, honom får du ta. Fy skäms. En ridhäst, en ädel springare, Ja, för lite. ett band med äkta pärlor. Du har jag så många jag vill ha. Du får din lön i himlen. Nej, du Fredrik Egerman. Jag vill ha min lön i denna världen. Ursäkta du om jag badar? För all del. Ska jag gå ut? Gör det inte dum. Det blöder fortfarande. Fredrik, Ja. kom ett tag. Är jag lika vacker som den gången? Har åren förvandlat mig? Svara ärligt. Du är lika vacker. Lika åtråvärd. Åren har givit en kropp den fullkomlighet som fullkomningen saknar. En äggelse som det fulländade inte äger. Nu är det slut på förevisningen. Gå och sätt dig på soffan där borta. Ska det bli ett slut på tramseriet nu så jag kan få klä på henne någon gång? Nej, nu är Malla sur. Malla är inte sur, hon är sömnig. Om inte jag hade Malla som höll reda på mig så vore jag ett rö för vinden. Hon är ett rö för vinden, lik förbannat. Tycker Malla att den där henne är vacker och någonting att tänka på? Jag känner väl Fredrik Egerman och honom är det ingen ordning med, det vet vi ju. Nej, honom är det ingen ordning med. Det börjar på bli lite åren och innan hon vet ordet då så är hon på den aviga sidan om blomstermånaden. Jag förslösar min ungdom på fel karar, säger Malla. Ja, lätt sinne har sin tid och allvarligt har sin. Men man ska inte bli en gammal flicka med för många repor i glasyren. Vad har du min röda klänning då? Va? Ska hon på fest? Ja, ska på fest. Jag ska på fest med Fredrik Egerman. Vi ska uppliva gamla minnen. Du inviteras härmed högtidligen på ett glas vin. Bort med sorg och bitterhet, oro och bekymmer. Denna plats blott lustbarhet, lek och kärlek rymmer. Låt oss endast glädjas här, nöjet blott är vår affär. Älska av förnuftet är eder föreskrivet. Om man ej vore kär, vad vore livet? Akta den här, Fredrik, det är en stor vattenpuss. Nej men Fredrik, nu är du stilig. Du ska ha nattmössan också. Jag protesterar på det bestämdaste. Du kan bli förkyld, du ska ha nattmössa. Så. Hur kan en kvinna någonsin älska en man? Kan du svara mig på det? Kvinnans synvinkel är sällan den estetiska. Och i värsta fall kan man ju släcka ljuset. Vem tillhör de här persillerna? En man. Det är ju för... Om det vore ännu värre om du stod här i bara mässingen. Om han kommer? Lugna dig på fältmanöver. Jaså, en militär. Vad är det för fel på militären nu då? Under uniformen är de märkvärdigt lika andra män. Kanske en dragon.
Det är en mycket vacker man. Vad var det? Det var Fredrik. Fredrik. Fredrik, ja. Fredrik? Vad du ser konstig ut. Har jag? Jag menar, har du? Jag menar, det är väl ändå inte möjligt? Titta nu på Fredrik Egerman. Först och främst är han skakad och blek som en vattlagd sill. Samtidigt är han lite smickrad. Rörd och ohyggligt sentimental. Du Siré, min älskade. Har du ensam och tapper släpat dig fram genom dessa år, offrande allt för vår kärleks underpant. Svara på min fråga. Ungen är min och ingen annans. Han heter ju Fredrik. Uppkallad efter Fredrik den stora Preussen. Desiree. Inte alls bryr av vad den där dumma farbrorn säger. Det kan jag säga dig att skulle jag ha barn så inte vore det med dig. Du passar inte ha barn. Nu kan du dricka din toddy och sen kan du gå. Jag får önska herrskapet en riktigt god natt. Får jag säga en sak? Du är det lik. Gravallvarlig när det gäller dig själv, men när det gäller andra är du bara cynisk och enfaldig. Får jag säga en sak? Nej, det får du inte. Det är en världshändelse att du har drabbats av små känslosprittningar ovanför naveln. Det är kolossalt intressant och gripande. Men jag har också känslor. Lugna dig nu, Desiree. Jag är fullkomligt lugn, det är du som väsnas. Kan jag hjälpa att jag har temperament förresten? Får jag säga en sak? Nej, det får du inte. Jag skulle önska dig, din långnästa babian. Jag skulle önska dig att du en enda gång blev riktigt knäckt ända ner i stoftet. Så att det inte ens blev till en fjärt efter det. Jag har lidit ganska mycket. Du har lidit med vadå? Med galoscherna? Advokat Fredrik Egerman som är lika välordnad i skallen som på skrivbordet. Nu vill jag tala! Nej, det är jag som talar. När jag talar så talar jag, även om inte jag har någonting att säga. Men jag har gjort mig så rasande så jag har glömt bort vad jag tänker på. Det är typiskt dig. Vad skulle du säga nu då? Det har jag glömt. Kan jag få gå och lägga mig nu? Ja, Damalle lilla, godnatt. Tack. Kan jag ha socker? Nej, tack. Förlåt min tanklöshet. Du vet väl också vad ensamhet vill säga? Trots ung hustru och vuxen son. Ibland förefaller mig som ut hem vår kärlekens småskola. Passar ju precis det. Vi två var i alla fall fullvuxna. Vi visste vad vi gjorde. Så vi var fullvuxna, vi visste vad vi gjorde. Särskilt när vi gjorde slut, inte sant? Det var du som gjorde slut, inte jag. Vad kunde du ge mig? Trygghet, framtid. Var du ens kär i mig? Jag var en trevlig lekkamrat och en snygg sak att stoltsera med bland ungkarlsvännerna. Tänkte du gifta dig med mig? Ja, min förra hustru hade just dött. Ja, hoppa det inte nu. Tänkte du gifta dig med mig? Nej, det kan väl hända att jag inte tänkte just då. Där ser du. Förresten roade du dig ganska tappert med andra fruntimmer, kan du förneka det? Du var ju själva högkvarteret. Jag tänker på hur jag lät mig behandla så blir jag nästan arg igen. Du var en riktig lymmel du, Fredrik Egerman. Varför blir du så ond? Varför grälar du på mig, ge mig örfilar och kallar mig för alla möjliga fula saker? Ja, långsint har du ju alltid varit. Ja, långsint och långsint. Vem var det som började gräva gammalt? Jag bara frågar. Vad angår det mig att du älskar din lilla flickhustru och inte kan få bukt med henne? Vad katten bryr jag mig om att ditt hjärta blöder? Låt det blöda bara och känn på hur det svider. Som trodde att vi var vänner. Nu ser jag att jag misstagit mig. Jag förbannar min uppriktighet nyss. Varför skulle jag vara vän med dig som aldrig haft någon annan vän än dig själv? Precis som du i så fall. Jag har teatern, min bästa herre.
Och teatern i mitt liv, och jag är en ganska talangfull skådespelerska. Jag behöver inte be någon människa på jorden om hjälp med någonting utom att snurra korsetten. Därför säger vi godnatt. Mina drömmar kommer hedan efter att vara strängt monogama. Jag är ytterst tacksam om jag slipper medverka i edra skamliga fantasier, min bästa herre. Förresten tyckte jag att det inte var särskilt bra som grevinnan. Det borde avgjort varit någon av teaterns yngre krafter. Men ni har ju fortfarande ett namn, Mademoiselle Armfelt. Passa er, Fredrik Egerman, så att inte någon av er familjs yngre krafter övertar er roll som äkta man. Vem är det? Jag fruktar att det är Malcolm. Du menar dragonen? Jag ska be Malla gå och öppna. Malla? Jag förbjuder dig att öppna. Är du rädd? Desiree, en gentleman möter inte en rival berövad sina byxor. Malla, gå och öppna. Nu njuter du väl? Jag vill bara förbereda dig på att Malcolm är mycket svartsjuk. Är han beväpnad? Han kan nog ta koll på dig utan vapen om man är på det humöret. Kunde man kanske gömma sig? Vi är inte på teater nu, Fredrik lilla. Men en fars är det ju lika förbannat. Jag ber dig ursäkta att jag är dammig och smutsig. Strax utanför staden stupade min häst. Min trogna rummel. Här några enkla blommor som jag lyckades plocka i en plantering här bredvid. Jag vill ju inte komma tomhänt. Så förtjusande, kära Karl Magnus, och sådana underbara blommor. Hur länge stannar du? Jag har 20 timmars permission. 3 timmar hit, 9 timmar för dig, 5 timmar för min hustru och 3 timmar tillbaka. Det gör 20 timmar. Har du något emot att jag tar av mig uniformen och sätter på mig min nattrock? Den är tråkigt nog redan upptagen. Jag ser det, men jag tänkte den skulle bli ledig om några ögonblick. Får jag kanske presentera? Det här är advokat Egerman, greve Malcolm. Jag är charmerad. Advokat Egerman föll omkull i vattensamlingen där ute i porten. Jag hoppas att ni inte gjorde er illa. För all del. Inte en skråma. Det gläder mig. Är då yrkets vägnar ni besöker Mademoiselle Armfelt vid den här tiden på dygnet? Vi är gamla vänner. Jag ser att också min nattskjorta har kommit till användning. Den passar bra, hoppas jag. Inte för liten. Inte för stor. Tack, alldeles utmärkt. Inte för liten och inte för stor. Ja, jag går väl ut i köket och ser efter om dina kläder har torkat. Tycker du inte det, Fredrik? Mademoiselle Armfelt är sedan 6 månader min älskarinna. Jag är ytterst svartsjuk. Andra män brukar skämmas över detta som de kallar en svaghet. Jag skäms inte, jag är uppriktig. Jag tillstår öppet att jag inte tolererar mopsar, knähundar, katter eller så kallade gamla vänner. Har jag uttryckt mig tillräckligt tydligt? Jag har ingen möjlighet att missförstå er. Är min herre road av dueller? Det är möjligt. Jag har aldrig försökt. Jag har duellerat 18 gånger. Pistol, värja, florett, spjut, pilbåge, gift, jaktgevär. 6 gånger har jag blivit sårad. Men för övrigt har lyckan stått mig vid. Eller det kalla raseri som enligt den store fältherren August Sommer skapar den segerrike soldaten. Jag är verkligen mycket imponerad. Ni ser den här fruktkniven. Jag kastar den tvärs genom rummet. Dess mål är fotografiet av den gamla damen, ansiktet, ögat. Pass på. Ni borde visa er på cirkus. Ni är advokat. Till er tjänst. Jag anser att er yrkeskår är en sorts parasiter på samhället. Jag måste uttrycka min beundran för er militära uppriktighet. Apropå det, blir det krig? Varför skulle det bli krig? Ja, det undrar jag med. Är ni oförskämd? Ja, visst.
ni haft det trevligt? Greven har varit utomordentligt underhållande. Var mina kläder torra? Inte det minsta. Då får advokaten så gärna låna min nattskjorta under hemfärden. Det är kanske lika bra att du begagnar dig av grevens generösa erbjudande. Nattrocken vill jag gärna behålla om ni inte har någonting emot det. Jag tackar för det vänlighet. I så fall föredrar jag att ta på mina egna kläder trots att de är våta. Det har ni beklagligtvis inte tid till, advokat Egerman. Det är sent. Och ni har mycket bråttom. Gör som han säger. Godnatt. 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 Så här har han sina kläder. Och Desirée hälsade hjärtligt och sa att advokaten ska inte vara ledsen. Det var vänligt. Och hon sa att hon tyckte att grillet, det var mycket uppiggande. Alltså hon sa det? Ja, men hon sa att hon tyckte det var tråkigt att det blev förhinder. Förhinder? Vadå? Ja, hon hade ju väntat sig åtskilligt utav försoningen. Vad hon kunde mena med det då? God morgon, lilla mamma. Nej, men vad har nu hänt? Eftersom min dotter Desirée besöker sin gamla mor 7:00 på morgonen. Jag har gjort slut med greve Malcolm. Någon annan? Kanske det? Känner jag honom? Kanske det också? Bättre eller sämre? Ja, det beror på hur man ser det. För övrigt vet han inte om sin upphöjelse. Nej! Titta, nu gick patiensen ut. Det gör den alltid om man fuskar lite. Där har du fel. Patiens är det enda här i livet som fordrar omutlig moral. Ja, vad talade vi om? Om min tillkommande. Ett mycket intressant ämne. Åtminstone för dig, min flicka. Varför blev det slut mellan dig och greven förresten? Han hotade mig med en eldgaffel. Det var mycket fult gjort av greven. Men antagligen hade han sina skäl. För en gångs skull var jag verkligen oskyldig. Att i så fall ha varit ganska tidigt på kvällen. Nå, vad gjorde du då? Jag slog greven i huvudet med eldgaffeln. Och vad sade greven då? Vi beslöt att skiljas utan bitterhet. En mycket god regel. En avlagd älskare på god fot kan användas till mycket. Vad talade vi om förresten? Vi talade väl om det vi talade om? Nej, annat var det i min ungdom. En gång kastade din far ut mig genom fönstret. Var det öppet? Nej, det var stängt. Jag föll rakt i huvudet på en överstelöjtnant. Han blev din far sen. Var det inte min far som kastade ut dig? Nej, han blev din far sen. Hör du inte vad jag säger? Åh Gud, vad jag älskade honom. Vilken av dem? Han som kastade ut mig genom fönstret förstås. Den andra var ett fe. Han kunde ju aldrig hitta på något roligt. Varför skriver du inte dina memoarer? Kära dotter, jag har fått den här gården mot löfte att inte skriva mina memoarer. Jag hade tänkt att du skulle ordna en bjudning åt mig. Har jag lovat det? Det minns jag inte. Ja, för en gångs skull, lilla mor, säg ja. Jag tar hit bjudningskorten. Vilka är det som kommer? Är det skådespelare får de veta i stallet. Greven och grevinnan Malcolm, advokat Egerman, hans hustru och deras son Henrik. Ja, och dina avsikter? Jag ämnar begå en god gärning. Akta dig för goda gärningar, min flicka. Det kostar alldeles för mycket.
och så luktar de illa. Du vet inte hur god den här gärningen blir. Ja, en advokat kan ju alltid vara bra att ha. Ibland beundrar jag ditt förvirrade skarpsinne. Älskar du verkligen den där åsnan? Vilken menar du? Vilken menar du själv? Alltså den. Jo, honom älskar jag. Ja, det är det jag alltid har sagt. Desiree, du bekymrar mig. Du har alldeles för mycket karaktär. Det har du efter din far. Vilken av dem? Jag har ju att välja på. Vad sa du? Du hör ju inte på. Det har jag aldrig gjort. Det är därför du är så frisk trots dina år. Om folk bara visste hur ohälsosamt det är att lyssna på vad folk säger, så skulle folk inte bry sig om att lyssna, och då skulle folk må så kolossalt mycket bättre. Ja, det är något viktigt vi talar om. Finns det någonting som är viktigt för dig? Jag är trött på människor. Men det hindrar inte att jag älskar dem. Och det var vackert sagt. Det är inte sant. Jag skulle kunna ha dem uppstoppade i långa rader, hur många som helst. Är korten färdiga? Ja, vet du, jag tycker jag har lyckats särskilt bra med de stora bokstäverna. Tack, jag tar dem själv. Man kan aldrig skydda någon enda människa från något enda lidande. Och det är det som gör en så gränslöst trött. Greven är i Kägelhuset, grevinnan. Niklas, Ja, rättmästaren. summera Mr. Sadler klockan 9. Uppfattat? Uppfattat, rättmästaren. Vidare ombesörj du 50 röda rosor till mademoiselle Desiree Armfelt inklusive hälsning samt 55 gula rosor till min hustru utan hälsning. Är det klart? Det är klart, rättmästaren. Verkställd. Är du inte på manöver? Bara en blixtvisit. Akta, den är laddad. Inspektion? Kan man kalla det. Det var bom. Du träffade inte ens tavlan, käraste. Du siktar för länge. Nå, jag mådde fröken Desiree Armfelt. Hade besök av en herre i nattskjorta. Och vad gjorde du? Jag körde ut advokaten. I nattskjorta? I nattskjorta. Advokaten? Egerman. Gick det bättre? Advokat Egerman i egen person. Folk har ingen moral nu för tiden. Stackars lilla Ann. Reser du då? Klockan 9. Det var ju skönt. Glädjen är helt på min sida. Och när kommer du tillbaka? Vi inviterade till gamla fru Armfelt på Rya på lördag söndag. Egerman kommer också dit. Det kan bli intressant. Ser du, mitt i prick. Den kommer jag sköta dig istället. Vad skulle du säga då? Vad ämnar min hustru ha för sig idag? Jag ska ha tråkigt som vanligt. Du kunde kanske avlägga visit hos din väninna Ann Egerman. Hon säger förmodligen i fullständig okunnighet om sin mans eskapader. Stackars Malcolm, är du så svartsjuk? Jag tolererar att min hustru bedrar mig. Men rör någon vid min älskarinna blir jag en tiger! Kom av min sköna! God morgon min son. Sitt. Reser du tillbaka idag? Jag kanske stannar lite till. Ingen fågel har byggt bo i ditt hår. Nej. I mitt lyckas det nästan lägga ägg. Vad sa pappa? Ingenting. Smaklig måltid. God morgon Peter. God morgon advokaten.
förstod allt vad hon gjorde. Vad var det för fel med det då? Inget fel, precis, men inte rätt heller. Och det vet hon förstås. Petra vill bara komma sig upp. Men det ska jag tala om, att en fjomsa blir en fjomsa. Man måste fjomsa med hans majestät konungen. Vem som ringer? Ta handen här igen. Petra, kan jag borsta mitt hår med den stora borsten i sushien? Ja, gärna fru. Är Petra oskuld? Nej, bevara mig väl, fru. Det är jag. Jag vet det, fru. Kan Petra veta det? Det syns på skinnet och på ögonen, fru. Kan alla se det? Nej, det tror jag inte. Hur gammal var Petra? 16 år, fru. Var du upptäckt? Gisses, fru. Det var så skönt och knepigt som man nästan dog. Var Petra kär i den pojken? Ja, det tror jag väl. Har Petra varit kär i många pojkar sedan dess? Jag är alltid kär, fru. Inte i samma? Ja, ibland tröttnar man förstås. Men då är det så skönt och knepigt med nästa gosse. Nästan allting som är roligt är inte dygdigt, det vet väl Petra? Då säger jag hurra för odygden så lång jag är. Jag tror bara att jag vill ha ett band om håret idag. Frun skulle ha håret uppsatt, det ser mera kvinnligt. Ja, men idag vill jag inte ha det uppsatt. Nej. Som frun vill då. Vilken klänning ska jag ta? Jag tycker den gula. Jag tar den blå. Ja, i alla fall inte så dum figur. Minst lika snygg som Petras. Skulle Petra tycka det var roligare att vara man? Åh, Gud bevare mig väl en sån förfärlig tanke. Ja. Jag skulle heller inte vilja vara man. Mata fåglarna så ska jag sköta mina små blommor. Vi har ju trots allt våra plikter. Det är sant, Petra? Goddag, Beata. Jo, jag hade tänkt att idag skulle vi ha en riktigt god stek till middag. Idag blir det fisk. Men jag vill ha stek. Ja, det är klart att frun kan få stek. Men herrarna, vi andra äter fisk till middag. Ska frun bära iväg med vattenkannan? Blommorna. De fick vatten 7:00 i morse. Men det är väl ändå mitt arbete. Ja, men nu är det gjort i alla fall. Vad läser du? En bok. Jag ser det. Men vad heter den? Om jag sa det skulle du ändå inte förstå. Jag fordrar att få veta vad din bok heter. Vad ser du själv? Du har en avskyvärd gammal nattrock. Ge mig den. Jag tänker bränna upp den. Fy så den luktar. Jag har säkert aldrig blivit tvättad. Vad är det för tofflor du har? Finaste av de tofflorna, din gris.
ska bränna upp dem också. Tänk att du bara kan röka en sån där äcklig gammal pipa. Nu ska du få en örfil för att du kurtiserar Petra. Att du skäms! Kom in. Vill min flicka något särskilt? Förlåt om jag störde. Grevinnan Malcolm söker fru. Nej men Charlotte! Så roligt. Petra var snäll och tänkte lemonad och små kakor. Åh, tänk så varmt det är. Riktig högsommarvärme. Åh, en så vacker klänning du har. Får jag gengälda komplimangen? Och du har också så vackra färger. Tänk om man såg ut som du. Och jag har alltid önskat att jag såg ut som du. Ja, jag kan minsann inte gå med håret utslaget som en ung flicka. Men du är nästan jämnåriga. Är vi inte det? Hur gammal är du egentligen, Charlotte? Hur gammal är du själv, lillan? 19. Fast jag fyller 20 snart. Jaha, ja då är jag några år äldre förstås. Hur har du det annars? Henrik är hemma. Har gjort en tentamen och var kolossalt duktig, säger professorn. Apropå det, hur mår din man? Jo, han mår bra tror jag. Jaha, jaså? Han mår bra, den goda advokat Egerman. Han är inte förkyld. Varför skulle han vara förkyld i den här värmen? Ja, i natt var det förstås inte så varmt. Förstår inte riktigt vad du menar, känns det? Jo, kan du tänka dig så lustigt. Din man lär ha setts ute på stan i natt. Han var väl sömnlös och tog sig en promenad. I nattskjorta? Varför skulle han inte få gå omkring i nattskjortan om han har lust? Han lär ha kommit ifrån Mademoiselle Armfeldts våning, ja du vet, skådespelerskan. Fredrik har alltid varit intresserad av teater. Den där aktrisen lär ju ha fullkomliga orger i sitt hem. Ska du ha en kaka till, Charlotte? Är det gamla Beata som bakar? Ja, hon är en skatt. Ja, som du förstår så springer jag ju inte med skvaller. Om jag redan visste det? Du menar att han skulle ha berättat? Ja, visst. Det kan du försöka inbilla någon annan. Ja, så är det i alla fall. Nej, jag tror det inte. Jag antar att han träffade din man hos fröken Armfeldt. Nu förstår jag inte vad du menar. Kära Charlotte, du vet ju hela stan att greven har ett förhållande med Mademoiselle Armfeldt. För all del. Det angår mig inte vad den svinpälsen har för sig. Och jag svarar med samma mynt. Stackars Charlotte. Jag hatar honom. Jag hatar honom, jag hatar honom, jag hatar honom. Men ni är otäcka. Högfärdiga och inbilska. Har hår över hela kroppen. Han ler mot mig. Han kysser mig. Han kommer
talar vänligt med mig. Ger mig blommor. Alltid gula rosor. Talar om sina hästar, om sina kvinnor, om sina dueller, om sina soldater, om sina jakter. Talar. Kärleken är en avskyvärd hantering. Trots det älskar jag honom. Jag skulle gå ner och vad som helst för hans skull. Vad som helst. Förstår du det? För att han ska klappa mig på huvudet och säga: nu var det en duktig liten hund. Stackars Charlotte. Den här Desirée med sin styrka och självständighet. Ingen rår på henne. Inte ens Karl Magnus. Därför är han som besatt av henne. Jag känner henne inte. Alla män dras till henne. Jag förstår det inte. Nå. Det var ju bra att du visste om alltsammans. Så är ingen skada skedd. Nej. Antagligen har hon aldrig älskat. Förlåt. Vad sa du? Vem? Desirée. Antagligen har hon aldrig älskat. Antagligen älskar hon bara sig själv. God dag, grevinna. Det var roligt att ni besöker min hustru. Hoppas ni har det trevligt. Vi roar oss på bästa sätt, min vän. Jo, kära, jag har fått en inbjudan från gamla fru Armfelt på Ryarp. Är det inte Desirée Armfelts mor? Jag tror faktiskt. Ja, men då kanske vi får möta den stora aktrisen. Det blir väl förtjusande. Är grevinnan också inviterad? Ja, jag och min man. Tänk så lustigt. Du kan åka ensam, jag vill inte. Jag tackar nej för oss båda. Nej, vänta. Jag har ändrat mig. Vi reser alltså? Tack. Det ska bli förfärligt roligt. Hur mår du, Fredrik? Ja, utmärkt. Lite förkylning kanske, men det är bara en bagatell. Mina damer. Jag förstår inte. Det var verkligen förtjusande framfört att vilja se oss här över lördag och söndag. Det är mycket vackra barn ni har, advokat Egerman. Särskilt den där unga flickan. Den unga flickan är min hustru, fru Armfelt. Jag har för mig att ni för ett mycket ansträngande liv, advokat Egerman. Ja, mitt yrke kan vara ganska påfrestande, fru Armfelt. Varför säger ni det, advokat Egerman? Det trodde jag inte. Nu kan jag inte följa ett resonemang, fru Armfelt. Ja, det har ingen betydelse, advokaten. Huvudsaken är att man inte tappar förståndet, eller hur? Hon heter Petra. Och han heter Frid. Hon är ett behagfullt stycke fruntimmer. Jag har väl ingen sagt henne tidigare. Ska han lugna sig nu, Frid, och ta stora väskan? Är det till att ha fästman? Nej, men det är till att ha framtidsplaner. Ja, då är Frid rätte mannen för henne. Frid är en framtidsman. Har de övriga gästerna kommit än? Ja, de kommer väl i rappet. Här bor henne och frun hennes. Och sonen Henrik, var sover han? Alltså, är hon intresserad av det? Ja, här ska gossen bo. Det är fint som attan för en sån liten strunt. Vet hon varför? Jo, det ska jag säga henne. Detta är ett kungligt gästrum. Jaså, oj, har det bott majestäter här? Ser hon nu, konungen hade en minister. Och den ministern hade en underskön maka. Och majestätet fattade tycke för den unga kvinnan.
Så skulle kungen och ministern sammanträffa här på Ryarp och då placerades ministern och hans fru i det rummet där herrskapet Egerman ska bo. Och kungen låg här inne. Och så gick frun in till kungen. Nej, se där tog hon fel, lilla pigan. När ministern hade somnat så tryckte kungen in den där knappen. Gör det så får hon se vad som sker. Han bara driver med mig. Gör som jag säger. Sålunda kom den vackra damen genom väggen med säng och allt för att förlusta sig med majestätet. Jösses så pippigt. En sån bra säng skulle man ha, va? Hon är allting 700-del liten satan om Petra. Till att bli en nypas. Titta. Vem är den vackra damen som går där nere? Är det Desiree, hon skådespelerskan? Tänk om man såg ut som henne. Så roligt att ni kunde komma. Och det här är er unga hustru. Förtjust. Greve Malcolm, min hustru. Charmerad. Advokat Egerman, grevinnan Malcolm. Vi har träffats förut. Charlotte! Det gläder mig att se er här, fru grevinna. Vi har talat så mycket om fröken Arnfeldts talanger. Önskade grevinnan se sitt rum? Ja, tack, vore behagligt tvätta av sig restannet. För att nu tala om automobiler. När vägen tillät störtade vi fram med en hastighet av nära 30 kilometer i timmen. Jag har en plan. Angår den mig? I allra högsta grad. Är ni beredda att tala uppriktigt? Varför skulle jag inte tala uppriktigt? Vi är ju fiender. Vill ni ha en cigarett? Tack, jag röker bara cigarrer. Nu händer det att fiender får gemensamma intressen. Ska man då fortsätta att vara fiender och bortse från de gemensamma intressena? Inte två kvinnor. Låt oss alltså sluta fred. Åtminstone tillfälligt. Beklagligtvis har min man ingen ring i näsan. Så att man kan tjudra honom här eller där. Nej, det är sant. Han har sin fria vilja. Hur den nu är beskaffad. Dessutom har han sin oavbrutet fungerande manlighet. Och den besvärar honom en hel del. Ja, han är ett kadaver. Ja, det är snarare synd om honom. Synd om honom. Ja, titta, nu spelar man krocket där nere. Vem är den obestridde mästaren? Vem är fribytaren? Vem är det som gör den oförargliga leken till en förolämpande prestigekamp? Detta är ert klot, advokat Egerman. Jag fruktar det. Så ni vet, är jag fribytare och har rätt att slå er ur läge.
När han skrattar så där, då är han ond. Ond och svartsjuk. På er? På er. Varför i himmelens namn skulle han vara svartsjuk på mig? Han blev rasande över ett sätt att se på advokat Egerman när ni hälsade på honom nyss. Så löjligt. Så obeskrivligt löjligt. Mm. Så löjligt är det. Ni har alltså en plan. Och vad går den ut på? Det är mycket enkelt. Ni får tillbaka er man och jag... Och ni? Kan jag verkligen lita på er? Och ni får tillbaka er advokat Egerman. Stämmer det? Män förstår aldrig sitt eget bästa. Vi måste hjälpa dem lite på traven, inte sant? Och planen? Först måste vi göra upp placeringen till middag. Du anser, kära Karl Magnus, alla kvinnor är förförbara? Absolut. Ålder, stånd, villkor, utseende spelar ingen som helst roll. Även de gifta? Inte minst de gifta. I så fall är er främsta bundsförvant ingalunda era egna företräden, utan den gifta kvinnans äktenskapliga tristess. Bravo. Vad anser ni, advokat Egerman? Kan aldrig kvinnan vara den förförande parten? Jag anser att vi män alltid blir förförda. Idiotiskt. Jag har aldrig blivit förförd i hela mitt liv. En man är alltid på offensiven. Tydligen inte advokat Egerman. Ja, han vill bara göra sig intressant. Innan ni går till offensiv, som ni säger, är marken sedan länge minerad och fienden på det klara både med er och er strategi. Strategi, fiende, offensiv, minera. Är det kärlek eller fältslag ni talar om? Min kära unge man, vuxna och förståndiga människor behandlar ofta kärleken som vore den antingen ett krigsföretag eller en gymnastikuppvisning. Vi är ju satta till världen för att älska varandra. Jag försäkrar att jag skulle förföra advokat Egerman mindre än en kvart. Nej, men älskade, vi sväljer inte hur grova krokar som helst. Jo, det gör ni visst det. För ingen del. Fru Charlotte har rätt. Ska vi slå vad? Mycket lustigt. Vågar ni inte slå vad med er hustru? Topp! Mina barn, mina vänner. En sägen berättar att detta vin pressas ur druvor vars saft springer fram likt droppar av blod på skalets ljusa hud. Vidare sägs det att i varje fat som tappats fullt av detta vin göts en droppe mjölk från en förstföderskas svällande bröst och en droppe sed från en ung hingst. Denna sav ger åt vinet en hemlig, äggande kraft, och var och en som dricker därav dricker det på egen risk, på eget ansvar.
Se det för du bär dig åt. Är det för själv hur du bär dig åt? Vad är det för språk? Tror jag tolererar vad som helst från din sida. Är du någon sorts kejsare som har att bestämma vad alla ditt hus ska tycka eller tänka? Lugna dig nu, Henrik. Du vet inte längre vad du säger. Men det vet du inte, sant? Du med din fullkomliga brist på normal anständighet. Jag kommer till dig med min sorg. Då kommer du med din ironi. Jag skäms över att du är min far. Nu tiger du. Eller också går du från bordet. Nu roar det mig att inte tiga för en gångs skull. Nu roar det mig att kasta det här glaset i golvet. Här har du ett glas till. Du får kasta precis så många du vill. Ni som är en så stor konstnär. Lider ni inte av lögnen, av kompromisserna? Men plågas ni inte av ert eget liv? Varför försöker du inte skratta åt oss? Det gör för ont för att vara komisk. Henrik, lugna dig nu. Lugna dig nu, Henrik. Varför är ungdomen så fruktansvärt obarmhärtig? Vem har givit dem lov att vara det? De unga lever högt på sin chans att inte behöva bli lika gamla som vi. Kunde man lika gärna vara död? Herregud. Bli präst. Han får betalt för att åstadkomma några som sprittningar i den motvilliga själen. Tänker du slå till mig? Gör det om du vill. Men det blir värst för dig själv. Förlåt mig. Förlåt mig allesammans. Henrik, du får inte göra dig illa! Kan jag få gå och lägga mig? Mitt herrskap, kaffet väntar i gula paviljongen. Du som trodde att första etappen skulle bli den svåraste. Kanske den svåraste, men inte den delikataste, för den kommer nu. Vad tisslar ni om, mina damer? Kom nu, greven, så beger vi oss till gula paviljongen och kaffet. Gråter ni? Ja. Nej. Ska vi gå? Eller stanna? Eller skrika eller skratta? Eller göra fula grimaser? Får jag lägga lite salva på såret? Varför gjorde ni så? Vadå angenämt? Ni vill göra mig svartsjuk. Han ser oss ju inte. Inte mycket äldre än min hustru. Betydligt riskablare. För dig själv möjligen. För mig själv och andra. Jag brukar alltid varna först. Jag är en hederlig liten skalleros. Nu varnar jag. Freut euch des Lebens, weil noch das Lämpchen glüht. Pflücke die Rose, ehe sie verblüht. Man schafft so gern sich Sorg und Müh, sucht Dornen auf und findet sie und lässt das Veilchen unbemerkt
das uns am Wege blüht. Freut euch des Lebens, weil noch das Lämpchen glüht. Pflücke die Rose, ehe sie verblüht. Varför är jag så ful, så elak, så dum? Det enda rätta vore att ta livet av oss. Ja, jag ska dö, det ska jag. Gå bort med stilla värdighet. O Herre, om din värld är syndig, så vill jag synda. Låt fåglarna bygga bo i mitt horn. Ta min eländiga dygd ifrån, för jag orkar inte med den längre. Jag är nog död i alla fall.
Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig hela tiden. Jag har älskat dig hela tiden. Se du liten, nu ler sommarnatten. Tänk att Frid är poet också. Jo, sommarnatten har 3 leenden. Och detta är det första. Mellan midnatt och gryning. Då alla unga älskanden öppnar sina hjärtan och sköten. Se dem där borta vid horisonten. Där sitter ett leende som är så mjukt att man måste vara mycket tyst och uppmärksam för att överhuvudtaget kunna se det. Det unga älskande. Det är vår hjärtnupen lilla risgrynsskaka. Varför har jag aldrig varit en ung älskande? Kan någon säga mig det? Ach, kära hon. Trösta sig. De unga älskande finns bara i ett fåtal på jorden. Ja, man kan nästan räkna dem. Kärleken har drabbat dem som en gåva och ett straff. Och vi andra? Vi andra. Ja, vad blir det med oss? Vi åkallar kärleken, ropar på den, ber om den, skriker efter den, försöker att efterlikna den, tror att vi äger den, ljuger om den. Men vi har den inte. Nej, min sockerstrut, älskandets kärlek är oss förmenad. Vi har inte gåvan. Och inte straffet. Och inte straffet. Va? Vadå? Ja. Ja. Men vad är det? Ja, vi hör. Åh, jösses. Men skynda på då. Ann!
ger sommarnatten sitt andra leende. För narrarna, dårarna, det oförbätterliga. Då ler hon väl för oss. Är du törstig vill jag öl. Jag sa att då ler hon väl för oss. Stämmer. Nu ler hon för oss. Vill du gifta dig med mig? För en timme sen sa du att du ville. Ja, det var då det. Du ska gifta dig med mig. Det var min stark sockersnytt. Du ska gifta dig med mig. Du ska gifta dig med mig. Du ska. Lilla Charlotte. Jag kan nog inte lita på dig i alla fall. Nej, nu måste någonting göras. Malcolm. Har du inte tillstymmelse till moral, min bästa Desiree? Tränger du in i mitt i min hustrus sovrum, tänk om Charlotte vaknar, det blir en förbannad skandal. Din hustru är redan vaken. Ser du, är hon redan vaken? Sängen är tom. Hon är inte där. Skynda dig då att ta reda på henne. Nu har du ett tonfall som gör mig nervös. Vad menar du? Charlotte är i paviljongen. Med vem? Med advokat Egerman. Vänd dig bort, Desiree, och räck med mina byxor. Vad tänker du göra? Nu ska jag äntligen göra äggröra på den satans advokaten. Han har retat mig länge nog med sina miner och sitt parlerande. Men han ska få veta var getingen har gadden. Stackars Malcolm, är du så svartsjuk? Jag tolererar att man kucklar med min älskarinna, men rör någon vid min hustru blir jag en tiger. Gå ut, Charlotte. Advokat Egerman och jag önskar vara ensamma. Jag uppmanar dig enträget att avlägsna dig. Advokaten och jag ska spela roulette. Roulette? Ja, visst. Rysk roulette. Jag förstår inte. Eftersom du skulle vara räddningslöst förlorad om vi möttes med vapen i hand, har jag äran föreslå en duell som ger er och mig exakt lika chanser. Jag förstår ändå inte. Revolvern är laddad med ett enda skott. Man sluter ögonen, rullar magasinet, riktar vapnet mot tinningen och trycker av. Var och en av oss upprepar proceduren 2 gånger. Det gör 12 mot 2. Är herrarna kvar i paviljongen? Jag tror herrarna ska vara ostörda. Varför det, om man törs fråga? Det är någon slags roulette. Roulette? Nu snurrar jag vapnet. Den mynningen pekar på att börja. Skål för alla trogna hustrur. För er, ser du Malcolm? En utsökt konjak. Den lär vara importerad på 50-talet. Av en mycket kär vän till gamla fru Armfelt.
Han blev sedermera dödad i en duell. Skottet satt i nästa hål. Tillåt mig säga, advokat Egerman, ni imponerar. Det här är inte mod, min herre. En skål! Det är inte något fel på maskineriet. Det sägs att er hustru har rymt i natt med er son. Är det sant? Det är sant. Skål för ungdomen, advokat Egerman. Jag laddade med sot för böveln. Tror du en adelsman riskerar sitt liv för en lagvrängare? Du är avskyvärd. Ni är lika löjliga. Du, Desirée, och alla andra. Löpska och trolösa. Carl Magnus Malcolm, Du önskar? vänd dig om och se på mig. Nå? Du har glömt vårt vad. Vad? Vilket vad? Vid middagen. Vid middagen? Åh, herregud, vadet vid middagen. Jag hade allt besvär i världen att hålla advokaten från livet. Men du njöt av den. Carl Magnus Malcolm, se på mig igen. Jag kan aldrig få lugn. Det vet du. Står du inte vid ditt ord? För all del. Vad önskar vinnaren? Blunda. Vad önskar vinnaren? Dig. Det är omöjligt. Ditt ord. Jag ger mig. Svär att bli mig trogen i minst... Jag blir dig trogen i minst 7 evigheter av njutning. 18 falska leenden och 57 kärleksfulla viskningar utan innebörd. Jag blir dig trogen ända tills den stora gäspningen skiljer oss åt. Kort sagt, jag blir dig trogen på mitt sätt. Gör det ont? Ja, det gör ont, ont, ont. Gå din väg. Minns du vad du sa? Desirée, du är min enda vän i världen för vilken jag kan visa mig i all min anskrämliga nakenhet. Vilken suck, min vän. Men det är också kolossalt synd om dig. Det är kolossalt synd om dig. Det är en riktig tragedi. Jag vet nästan ingen människa i världen som det är så synd om. Du är mycket lustig. Ditt fall blev stort, Fredrik Egerman. Ja, mitt fall är mycket stort. Men du faller mjukt. Lämna mig inte. Jag avger inga löften, advokaten. Ni är en förfärligt tråkig och vanlig människa och jag är en stor konstnärinna. Jag måste gå och lägga mig lite. Jag är alldeles yr i huvudet. Vad gör du? Jag stoppar din kärlek i min stora kjortelficka. Bara du inte lämnar mig ensam.
Jag sitter ju här. Ja, det är bra. Verkligen mycket bra. Det är bra. Kan du tala om för mig? Varför döpte du Lill-Fredrik till Fredrik? Är det inte ett bra namn på en liten pojke? Lovar du gifta dig med mig? Aj, jag lovar bara du släpper mina öron. Nej, lova först! Ja, jag lovar. Aj, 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 aj. Svär vi allt du håller heligt? Vid min mandom, jag svär. Ja, då kan vi anse oss som förlovade då. Frid över frid, nu har han kommit till helvete. Upp och hoppa, tjockis. Hästarna ska rikta. Skönare liv än det här livet, det finns inte. Då log sommarnatten för 3:e gången. Ja, du min lilla sockersnut. Hör det sorgsna, det betryckta, det sömnlösa, det förvillade, det rädda, det ensamma. Men narrarna tar sig en kopp kaffe i köket.